andra säcken. Ja, men vi säger, vi ses. Mm. Hej. Ja, feber du har inte i alla fall. Så du kan nog gå till dagis imorgon, tror jag. Tur. Mm. Jag har lekt med alla mina leksaker 1000 gånger nu. Mm. Förstår, det är tråkigt att vara sjuk. Tråkigt som man dör, ja. Mm. Ska du åka och hämta Kerstins säng på verkstaden nu? Ja, jag tänkte jag skulle göra det imorgon. Har du inte sagt till mamma att det var jag som bestämde färgen på Kerstins säng? Ja, jag ska berätta det för mamma sen när jag träffar henne. Men jag kan i alla fall berätta det själv. Vi ses i alla fall snart. Så här är det. Eftersom du har varit sjuk så kan inte du följa med idag. Bland de allra minsta bebisarna de skulle kunna bli smittade och det skulle kunna vara jättefarligt för dem. Så du får vara hemma med Anita. Doktorn ska titta på Kerstin en sista gång bara och ta några prover. Så kommer vi så fort vi kan. Jaha. Men jag vet att du hade sett fram emot det här. Men vet du, kan väl be Malin komma hit och leka med dig? Får jag smitta henne då? Ja, vi kan väl fråga hennes mamma. Den ska där. Den ska där. Och den ska där. Liv, jag sticker ner och handlar lite till välkomstfesten. Vill du ha någonting att äta innan jag går? Jag kan ta själv. Bra. Jo, Malin kommer strax. Jag pratar med hennes mamma. Mm. Jag kommer snart. Så att vi hinner innan Anita kommer hem. Okej. Härligt! Nu vet jag precis hur man bakar tårtor. Kom! Ser du det? Hörru!
välkommen. Det stavas ju med två M. Akta, isbjörnen kommer in. Låt alla hjälpa till. Alla måste hjälpa till för att man ska skämma bort. Jag visste inte det. Hallå, ni bråkar väl inte, va? Nej. Titta här. Jag skrev välkommen. Ingrids lilla syster kommer hem från sjukhuset idag. Tänkte fira lite. Ingrid, du måste ju låta Malin spela lite också. Kerstin Frisk. Hon har inte varit sjuk, hon har bara varit liten. Men du måste ju leta efter mat, fattar du? Ingen kunde sig till hela tiden. Men jag kan inte hjälpa till. Jag som är bäst på det här spelet. Jag vill öva. Öva mer då? Det kan jag inte, jag har inte det här spelet. Nej, det vet jag, men det är bara jag som har det här spelet på en gata. Förresten, jag har inte ens en dator. Kan jag inte få pröva igen? Nej. Du, jag bara fel hela tiden. Kan inte lägga med Barbie istället? Bara en liten stund. Nej, det är mitt spel och jag bestämmer över det. Då tänker jag gå hem. Gör det då. Gick Malin? Ja. Är du osams? Kan inte du leka med mig? Jag hinner inte, hjärtat. Jag måste hinna göra fint tills mamma och pappa och Kerstin kommer hem ikväll. Du får hitta på någonting själv. Eller så får du bli sams med Malin igen. Malin är ju dum i huvudet! Celeste, jag vill ha en läsk och en bulle, en varm bulle. Mm. Hur håller ni bullarna varma här? Ja, vi använder mikron. Aha, ni använder ingen kuvös då? Nej. Nej, du har inga kuvöser då? Nej. Så hade du kunnat leka med henne, jag såg hur du rörde. Om jag inte har lust att leka med dig då? Då får du åka in i datorn igen. Varför fick Malin inte spela? La, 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 la. Jag förstår att hon gick hem. Hon spelade dåligt faktiskt. Ja, men det gjorde du också i början, man måste ju få lära sig. Här, ska vi leka nu? Varför ska jag göra som du säger? Varför du är en dum figur i ett dataspel? Ja, nu vill jag verkligen inte leka med dig. Nähä, då blir inte jag kompis med dig mer. Nähä, men var inte det då? Det är ändå ingen roligt att vara kompis med någon som ska bestämma hela tiden. Nähä! Nej! Anita! Jag tror att det är...
det är tråkigt. Jag vill ha ett nytt. Jag kan inte gå ut och köpa ett spel till dig nu, det förstår du väl. Nu får du faktiskt samarbeta. Du får hitta på någonting själv. Saker. Har inte din mamma och pappa lärt dig det? Nu blir jag tvungen att ringa hem till dem och berätta det. Vänta, hon är med mig. Ingrid, jag sa ju åt dig att stå här och vänta så att vi kunde betala. Ha? Ursäkta oss. Så. Det är Jansson, tack. Jag ber om ursäkt då. Du skulle talat om att din pappa skulle betala. Kom med pappsen så gör vi lite paket här. Det var ju verkligen till att jag äntligen fick träffa dig. Du spelar spelet, va? Och du har hjälpt lite en del också. Om du vill ha tillbaka kvösarna så går det inte. Kvösarna? Vad skulle jag med kvösarna att göra? Ja, här är de förresten. Och sjukhusen. Allihop? Nej, jag menar jag bryr mig ju inte om kvösarna. Nej, jag är ju datakonsult. Så jag bryr mig bara om datorer numera. Du är bra på dataspel nu. Du är mycket, mycket bättre än hon Malin som spelade idag. Hon har bara inte övat mycket. Nej, jag förstår det. Man kan inte låna ut sin dator hur som helst. Jag menar, det är ju din dator, eller hur? Titta här. Varsågod. Jo, fast... En present. Du... Jag skulle vilja att vi... är vänner. Så kan vi strunta i de där fåniga kuvöserna, va? Jag kan ju inte vara vän med dig, du är ju skurken. Är jag skurken? Jag menar, jag ger ju dig presenter och jag räddade dig från hon i kassan. Alla kan bli bättre och ändra sig. Nej, men jag känner mig jättemycket bättre och mycket, mycket gladare. Vet du, jag skulle kunna hjälpa dig och tjäna på din dator. Nej, jag måste gå hem. Hör du, jag tror inte att din mamma och pappa skulle bli särskilt glada om de fick reda på att du stal. Jo, alltså, jag skulle kunna hjälpa dig att tjäna på din dator. Samtidigt som Malin och alla andra skulle kunna använda den. Smart, va? Kom, ska jag gå och visa dig. Kom. Jag som har valt färgen. Var är den då? Den är på pappas verkstad. Han skulle bli jätteglad om någon hämtar den åt honom.
Fast vi har ju inte nycklarna till verkstaden. Nej. Nämen. Fast om jag åker och hämtar den så tar det nog en bra stund. Ja, det gör jag. Är du säkert? Ja. Okej. Okay. Ja, du är snäll och omtänksam. Nej, men jag bara ser mig omkring lite grann. Jag letar inte efter någonting speciellt. Så, har du gjort av med henne där nu? Ja. Men varför är det du hade? Jo, just det. Hyr dator. Mm. Nästa. Ja, vad är det här för någonting då? En elgitarr. Ja, vad bra. En eldriven. Ja, för den så får du spela 15 minuter på spelet. Dina 7 minuter har gått nu. Kommer mera saker så får du spela mer sen. Tia. Du får ju spela. Jag har saker. Det är bra för alla. Nu är din tur. 15 minuter från mig nu. Den här är ju trasig, det kommer ingen musik ur den här. Man måste ju spela på en vattenväg. Själv? Den är ju eldriven. Usch, vilken dum uppfinning. Nästa! Och den som har en kuvös är välkommen fram förbi kön. Hurra! Ja, spår jag lite bara. Alltså. Hej! Vilken succé, va? Allting det här är mitt. Eller vårt. Och du kan ju ta något av det här nu och byta mot ett dataspel. Kolla, jag fick 3 parusar. Nej, men vad roligt och trevligt, vad roligt. Titta, den här var ju fin. Tyst med dig, tyst. Men tyst, säger jag. Du sitter instängd där i spelet nu. Jag kan inte komma ut. Om inte Ingrid jag ska bruta dig. Det tänker inte vi göra, eller hur Ingrid? Eller hur Ingrid? För det vore inte särskilt trevligt om dina föräldrar fick reda på att du tänkte stjäla idag. Det är bäst att stanna där din dator. Men vad är det här för skräp? Men du är Torke Snalle. Jag har faktiskt inte sovit om den. Nej, stackars honom då. Jag bryr mig inte. Bytt. Han den där Torsten får väl lära sig att sova utan Nalle då. Han heter Torke och han kan faktiskt inte somna utan sin Nalle. Elgitarr? Ja, Torkel säger att Ingrid har tagit hans nalle. Och Greta gav tydligen bort min mobiltelefon. Ingrid? Vet du någonting om en nalle, en elgitarr och en mobiltelefon? Ja, jag hyrde ut datorn. Va? Ja, alla fick spela på min dator om jag fick en grej. Har du tagit de här sakerna? Det är ju min elgitarr. Jag visste inte det. Ja, men vi måste tillbaka en annan, för Torkel kan ju inte sova annars. För Ingrid, nu måste du ju lämna tillbaka sakerna. Men då är Egon. Men han var ju här förut. Men Ingrid... Vad säger man då? Men det var inte jag som gjorde det. Säg det nu bara. Förlåt. Mm. Mm.
jag tar ju bort mina grejer, fattar du väl? Ingrid? Förlåt då. Ja, det är ju inte så farligt. Vi får ju tillbaka våra saker nu i alla fall. Kunde jag lånat ut datorn? Hon lekte bara. Jag har ursäkt nu. Hon menar förlåt inuti. Behöver inte säga det högt. Malin hade ju faktiskt inte behövt ge bort sin docka. Jag är ledsen. Förlåt. Ska vi leka imorgon? Ni har verkligen gjort det fint. Och välkommen, det är rätt stavat också. Jag fick till det där sista hemma till slut. Va? Titta, Kerstin håller dig i handen, Ingrid. Oj, oj, oj. Vilken en. Oj, ännu tar jag. Kan inte jag få min stora tjej istället? Lilla gal. Fast du är ju bara en liten pluttig också. Gud vad jag har längtat efter dig. Har du haft det bra, Anita? Anita, tack för hjälpen. Nej, det går hur lätt som helst. Ingrid är världens snällaste tjej. Nej. Tårtan håller på att bli gammal. Vem vill ha? Ja! Den? Jaha, så det där är Litea som Kerstin är döpt efter? Ja, hon är jättesnäll. Vad ska man göra då? Det är vinter. Och jag ska rymma i båten. Jag blir sen far nu. Och det är en dum kille som heter Egon som bara förstör hela tiden. Jaha, så honom ska man akta sig för, eller? Ja. Får jag prova? Det är ganska svårt att börja. Ja, man får väl öva mycket. Jag och Malin ska leka med dem. Ja. Då ska hon få öva på min dator hur mycket, mycket hon vill. Ja, gumman. Vad bra. Du, vänta, jag ska hämta mina glasögon. Du, vet du vad? Vi struntar i det där. Är du inte arg på mig längre? Nej, jag tyckte det var tråkigt och osams. Men vi är väl vänner nu? Ja. Det är nog bäst att jag sticker. Om jag fick lära känna världens snällaste Litea.
Och Egon, han kom aldrig tillbaks. Ni kanske inte tror att det här är sant. Men jag tror det.